Thank you.
Nej, men jag har ju tappat så att säga alla kontakter hit. Ja, det har jag gjort. Allt det här i alla fall. Tjena, Måste! Det är bra. Tjena! Det är klart det är bra. Ja, det är klart. Ha det så bra. Ja, vi säger det till dem när vi börjar. Gå till lugnt ikväll, Måste. Ja. Ja. Thank you.
jobba. Thank you.
Anders. Thank you.
fint. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Grazie a tutti!
Ragge, vi kommer ner lite till. Vi går för dig! Jag tror att det är en del av det här.
Thank you.
Oh,
Thank you.
Thank you.